Take it slow, learn to run. Step by step, one by one. Jag har precis trampat på Elis skor så att de blev helt smutsiga, förlåt. Helt bruna. Men annars var du gorgeous. Åh, men tänk detsamma. Särskilt ditt hår låg över hela ansiktet. Så här så. Så det bara jag som snyttes. Som en liten musch. Nice, smurre. Jag skulle också kunna ha en sån, klippa av en liten bit och klissa på här.